Nu ska vi se. Kan det funka här? Nu. Hoppas jag verkligen det funkar. Helt plötsligt så var det en kamera som ballade av liksom mitt i sändningen. Precis när jag skulle börja så ballade den av. Så det funkar inte så bra. Nu kör vi igen här. Och hoppas att det funkar lite bättre i alla fall. Eller ganska mycket bättre. Undrar om det är... Och som vanligt så undrar jag om det hörs det jag säger. Gött att kameran är med nu liksom i alla fall. Peppa peppar, alltså jag ska inte jinxa. De kanske lägger av snart. Just det, vatten. Ett ögonblick, så bara hämta vatten. Jag är så himla törstig när jag snackar så mycket. Hej Chris. Ja men det var kul igår, eller hur? Svampen, det var ett bra program. Tack Chris, gött, nu fick jag bekräftat där. Det var helt superbra. När kan det ha gått? Typ 84, 5? Och så Svampen med Z var det va? 84 gick det. Himla trevligt program. Jag har ingen keps på mig då, utan jag har på mig en mössa. Jag tyckte bara det kändes gött och jag vill vara lite smurfig sådär idag. Och så har jag en av mina absoluta favoritmuggar, dagen till ära, eller dagen, det är ju ingen särskild. En Lisebergsmugg från 80-talet. 80-talet är ju ett årtionde som jag vurmar ganska mycket för. Det var då jag liksom växte upp och... Fick se mycket god tv och mycket bra musik. Ja, men det känns ibland som att jag har fastnat i 80-talet. Wow, oj. Det var lite fett. Man blir så här lite glad när det är så här kändisar som vill följa en på Instagram. Nu var det Johan i familjen, det här... Det snurrar i min skalle och andra goa hits som vill följa mig. Den största kändisen som har följt mig är nog Peter Settman. Ronny Ragge, vad heter han? Ronny i Biola. Hej gullegran, jag heter rosa.mannen på Instagram. Ifall det är någon som vill följa mig där. Tänkte att vi ska gå igenom lite videoband för en gångs skull. Jag har tagit med mig lite grann från mitt vardagsrum. Och det börjar verkligen synas nu på att det börjar ta på högen med videoband. Eller de så kallade Örebrobanden, de minskar. Och det här är en skokartong. Filanto. Jag hörde sig på paus. Ja, det kan vara spännande det med. Japansk 80-talsmetal. 80-talsmusik. Jaha. Spännande. Det är ett område som jag inte kan någonting om. 80-tal eller japansk 80-talsmusik. Jag tar ett band här i högen och som vanligt måste jag ta mina glasögon. Karamba 60 minuter. Lorry 30 minuter. Gamle Bill Krokodil 25 minuter. Karamba är ju superintressant. Det har jag sagt tusen gånger, men det är ju Jakob Dahlins sista tv-program han gjorde.
Hej Sten! Ja, det är ju liksom trasande bananer-feeling. Jag köpte en trasande bananer-CD på en loppis för ett tag sedan och den har ju liksom gått varv sedan dess. Himla, det känns så lyxigt att lyssna på CD-skivor på något sätt. Man kan inte liksom lyssna på något annat utan man är fast med den skivan som sitter i. Jag köpte den i Brålanda faktiskt. Brålanda i Dalsland. På Inger och Åkes loppis på Storgatan i Brålanda. Känner ni igen figurerna som är nedanför medan jag spolar? Så kan vi prata om dem. Längst till vänster där har vi ju... Vem är det? Det är Tuva Novotny i filmen Smala Sussi. Ja, bra som Nostalgikanalen. Asbra. Och ja, det ska ju likna, vad heter han? Banarne. Klasse Möllberg. Han blev ju inte så glad. Ja, det är Smala Sussi, absolut. Han blev ju inte så glad när han såg den här scenen. Akino Nakamori, typiskt. Citypop? Är det en genre som heter citypop? Ja, sen är jag 20 ja. Har varit utan upplevelsen? Nej, absolut inte. Vad säger du, Kaj? Ja, jag håller med om det. Men jag vill inte vara utan detta. Utan jag har fått en insikt egentligen om Ja, hur Henrik små vi S. är. Järrel, om jag får be. Och för mig då som människa då, i mitt jobb. Så jag har stor nytta av detta, tycker jag. Ja. Henrik Järrel kan man säga, absolut. Vem är den Anders, där man mannen med talar mycket mustasch? om kristerapi nu för tiden och att ni som har varit med om sådana här svåra saker behöver hjälp och stöd. Men jag känner också hos Snygga glas de er att har. ni på något sätt är positivt laddade av det som ni har upplevt. Det finns en positiv sida av det också. Jag spolar fram lite igen. Och vem har vi till höger då? Jaha, han blev moderat riksdagsman, ja. Det stämmer ju. Oj, det moddar. Det är inte dåligt. Bo Widerberg. Oj. Vad godis de har. Det måste vara i påsktider va? Typ ungefär nu fast 92 istället. Eller 91. Big Fun, ja. Ja. Populärt med handblåsare, bra. Det var rätt stämt. Jag minns inte det här bandet. Bara typ att jag läste om i Smash Hits, den där brittiska musiktidningen, som var typ deras motsvarighet till Okej. Men jag har aldrig hört om det. Det här var inte alls bra. Men vad är det hela programmet? Vad konstigt. Lorry. Eller hur, Sten? Det måste vara det. Det var så fabri... Det är så typiskt deras sound. Jag kan inte... Jag måste ha missat att spola tillbaka hela bandet. Vi kör om igen. Varför lat den är? Det här är ju coolt alltså. Det här är ett så kallat stekt band. Ett avmagnetiserat band. Ser ni vad det har varit på det här tidigare? Som en hyrfilm. Jag vet inte om det syns så bra.
Men om man vänder på det här så syns det ännu bättre. Rymdimperiet slår tillbaka, har det varit på den. Det där ska man inte spela över. Jag tror de är ganska värdefulla, de här gamla hyrutgåvorna av de, ja, Star Wars. De svenska utgåvorna. Alltså innan de här specialeffekterna lades in. Och det blir för jävligt. De pajar ju filmerna. Ja, men titta här. Ja, men det är Big Fun för att lägga upp. Nu kommer de igen här. Men hallå, är det de som gjort den här? Oj, Chris, vad roligt. Jag tyckte också det var en fin låt. Sissel är fantastisk. Är det så här juckande rörelse eller vad är det för någonting de gör när de sjunger Good Times? Det här var ganska bra faktiskt, måste jag säga. Ja, just det. Det är därför man känner igen från Max Mix-skivorna. Det var vilket konstigt fenomen ändå. Man kunde sälja så här megamixar av där man bara hörde några sekunder av varje låt. Något från Nöjesrevyn, inte med Robin. Hej Dennis. Nej. Men jag har ju massvis av videoband att gå igenom, tusentals, så att har vi tur så kommer det fram. Vad är det här för någonting? Är det den här Star, Silja? Ja, mm. Primär. I just can't control my juke. Ja, exakt. Det är... Jag håller med dig. Sten, jobbar du nu? Eller jag kan ju inte de här tiderna om det är fram eller bak. Om det är massa timmar fram eller bak. Eller är du hemma och... Det kanske är typ maj hos dig. Vem är det här då? Pavarotti. Han var jäkligt hypad. Ja, Scandinavian Star. Mm. Ja, just det. Du är 90. Okej. Okay. Bra, tack Nostalgikanalen. Du har lunchrast. Okej. Okay. Bra, då kan man kolla på goda grejer. Vad fan är det? En hund? Ja, jag tror väl Lena Endre. Ja. Men jag tror att det kommer nog inget mer intressant, utan det är Big Fun framträdarna och eventuellt den här Bo Widerberg intervjun som jag kanske klipper ut. Eller så kommer jag kommer också lägga upp hela programmet också i sin helhet. Hej Magnus Åsberg. Vi testar det här Runipiret slår tillbaka bandet. Det står... Ingen aning vad det står.
Det står ett X först och sen står det krogvän. Jag tror att X, jag har ingen annan, varken X var, det var sådana skatten. Boston gurkodän. Ja, jag inte bara tror det, Sten, utan jag vet ju faktiskt att det var så. Boston Gurkhotell, det är så bra, det är så briljant. Åh, herregud. Hej, Sir Linder. Du vill tacka för alla härliga uppladdningar som jag har gjort. Får du många videos blockerade eller nedtagna på grund av upphovsrätt? Ja, tyvärr så är det ganska mycket. Jag kan ju säga om jag laddar upp ungefär 10 videos så är det säkert 2 eller 3 videos som inte går att visa som är blockerade i hela världen. På grund av copyrightregler eller att SVT har claimat dem eller... Så det är lite tråkigt så. Men jag sparar ju allting som jag digitaliserar. Utifall, det kan ju bli så att upphovsrättsreglerna ändras i framtiden. Då kan jag ju passa på att ladda upp allt. Ja, du vill be om ursäkt för att du missar gårdagens livestream. Helt okej, Magnus. Jag har faktiskt kunnat sova trots att du inte var med. Men det är klart att det alltid är roligt när du är med. Men... man kan inte alltid se det. Jag förstår det. Lätt skön för... se på tvn samtidigt med mobilen. Vad är det du ser på tvn då? Är det YouTube eller är det den här sändningen? Att du ser den på 2 olika enheter. Det är ju tråkigt om det är fördröjning. Vad är det jag spolar tillbaka? Ja, det var det där ja. Nu tror jag tyvärr att det kan vara barnförbjudet här. Så jag får hålla för kameran här. Ja, det är jazz. Det är barnförbjudet. SF blockade en Lars Molin-intervju. Är det Lars Molin-intervju från söndagsöppet? Ja, allting jag laddar upp på YouTube hamnar på BitChute också. Så det är ju tips. Saker jag laddar upp på YouTube hamnar automatiskt på BitChute. Och jag tror att BitChute inte har samma regler runt copyright och sånt. Så där är det lite friare. Jag har ju ett BitChute-konto där. BitChute.com. Och så bara söker du på Rosa Mannen och så hittar min kanal där. Hej Annika Frank! Välkommen! Vad roligt att se dig! Jättekul. Vi kollar igenom gamla videoband här och se om det är något intressant. Och jag tror att jag hittat jazz här. Tror jag. Ja, det är det. Men vad är det här för jazz? Är det bra eller dålig jazz? Ja, det är Putte Wickman. Det kan ju vara intressant för någon jazz... katt liksom. Ja, vad säger man? Vad heter man? Jazzdiggare heter det kanske. Ja, men det här kommer jag lägga ut på YouTube. Och ser Svante Thuresson också. Det är skitbra. Han var ju cool. Lever Svante Thuresson? Eller är han död? Ja, men det är ingen fara. Jag hade jätteproblem med tekniken så att jag fick börja sända och sen... Ja, sen fick jag starta om min dator och så började en ny sändning. Så. Det här bandet kommer jag definitivt digitalisera. I alla fall jazzgren. Nästa blir ett band där som exakt 60 minuter, mer karamba 50 minuter och så kulan på slutet. Exakt, jag vet inte vad det är för någonting. Och det står ett X framför. Alltså, jag blir nervös nu.
Ja, just det, Chris. Det var, ja. Och extremt låg upplösning 2008. Jag började ju med YouTube 2006. Och då var det 240p. Som var det högsta, va, tror jag. Det var ju typ lite sämre än VHS. Han avled för 3 år sedan, okej. Okay. Mm. Ah, vad synd. Han och Lill Lindfors kom väl typ näst sist. Eller kom de sist i Melodifestivalen? I Eurovision Song Contest. Stämmer bra det. Kulan var rätt bra. Kulan Mark L. Jaha. En LP med... Jag tror att jag har den LP med Svante och Lill Lindfors. Jag gillar ju Lill Lindfors väldigt mycket. Och det är inte bara för att jag gillar svenska sesam. Low Key, då som han älskar dig och allt du gör. Tack Low Key, vad snäll du är. Tack för att du tittar på alla goa grejer jag lägger upp. Antar att du inte pratar om min matlagning. Fast jag är ganska bra på att laga mat. Så du, är du i Trollhättan så kan jag bjuda dig på mat. Så får vi se vad du tycker om den. Kom någon tvåa? Jag fick 5 av 12 sist. Hur kan jag så fel? Är du verkligen säker? Ja, jag kan tänka att den är svängig i den här låten. Idag har jag gjort en rolig grej. Jag har en serie med låtar på YouTube som heter Musik ingen minns. Där jag letar upp lite skeva låtar, okända låtar med okända artister. Som ibland är skitbra, men väldigt ofta ganska dåligt. Och så lägger jag upp dem liksom på YouTube och så numrerar jag dem. Och nu idag lägger jag upp nummer 71. Och vad vill jag säga med det? Jo, jag har gjort en musikvideo där jag har liksom blandat någon sån här techno-dansgubbe som dansar till sån gabber. Och klippt ihop det med dansbandsmusik. Det blir ganska bra faktiskt. Låter min egna sol är fantastiskt. Då måste jag lyssna på den sen, Annika. Kanske nästan så att vi ska titta på den. Alltså, är det okej att jag visar? Jag är så jäkla stolt över den. Jag tycker den blir så bra. Men nu kommer ni säkert tycka att den är skit, liksom. Den är inte lång alls. Den är 2 minuter, typ. Men så vi kan kika på den här. Jag undrar om ljudet kommer bli bra. Ni får kolla själv resten av videon på Rosamannen-kanalen där. Den heter Musik ingen minns nummer 71. Och det är ett band som heter Rubb och Stubb. Som har gjort en låt som heter Discobrud från 1977. Videomaterialet
hittade jag på någon konstig sida där det är en kille som står och dansar till teknomusik. Och då, jag har skrivit credit liksom till honom i slutet. Och så har jag liksom förvrängt färgerna lite grann så där för att göra det lite roligt. Han heter... Och det står i slutet i alla fall av videon. Ja, en gabber overall liksom. Jag skulle verkligen vilja ha det. Jag har mest mjukisbyxor på mig, så att det är ju inte alls lika attraktivt kanske för brudar som dansar disco. Men då, vad för tusan, ska vi köra lite goa grejer eller? Jag tror att det var det Karamba. Nej, exakt. Ja. Om det inte också finns samband mellan är det Totte Wallin och han Gösta, vad heter han? Nej, är det Monica Zetterlund? Åh, Susanne Alvengren. Wow. Och Lisa Nilsson. Björn Skifs. Läget i Europa, Gösta, det är spritens fel. Ja, just det. Jag höjer ja, lite grann. Det är spritens fel att det ser ut som det gör. Jag menar, det ser ut som efter en röjaskiva. Kaos. Hej Malin. Det var precis vad hey, Filan. Stalin och Roosevelt. Jag Stengström, tack, Jalta. Tack. Jag var på Malta och träffat. Nej, jag var på Jalta. Det finns väl ingen som heter Risala Jalta eller? Stalin och Churchill var så packade på Jalta så de visste inte om det var notan eller Europa som de delade upp. Det var inte systemets fel då. Exakt. Bengtsson. Är det spriten som har fört dig hit nu igen? Sprit? Har du det? Kent Andersson. Svenskarnas spritvanor oroar myndigheterna. Sedan det visar sig att vi vräker i oss mera alkohol nu än vad vi gjorde förra året. Några förbud vill vi inte vara med om, säger Gabriel Romanus. Däremot, erfar exakt, har man vissa planer på att göra alkoholen mera svåråtkomlig. Du, det här är en nitlåt. Ja, just det. Ja, men det var faktiskt. Jag provade klockan. Men, aha, jag glömde ta. Ja, jag provade en massa klockor. Jag hade tre förut. Jag hade två kvar. Då provar jag ljudet. Ja, det blir 200 kronor det. Ja. Kajsa, jag har minst här. Jaha. Ljudet. Det blir en trevlig och nykter helg. Det var sjukt. Vet du vilka nästa gång? Tack. Det var kul att få komma fram i alla fall. Ja. Här har vi en minst till. Du är inte klok. Vi tar igen. Ja. Det är lite kul ändå. Det är väldigt daterat, men det här var nog roligt förr. För är det Tintin? Nej, vad heter det? Är det Bibi Andersson? Det kommer bli en skifs här. Vad coolt, kolla! Bra låt här. Är det Paul Young? Visst var det Paul Young som är där? Ja, Kim Andersson. Just det. Så vill jag ha i mitt vardagsrum med massa tjock-tv-apparater som är samma märke och samma storlek. Är det med? De fortsätter bara spritgrejen. Vad är det här? Sexuella saxofonister. Och inga sadlar hade de? Nej, de såg lite uttråkade ut i uppförsbackarna. Ja, du vet väl att brott inte lönar sig. Det var dåligt ljud. Har hört dem. Paul
vanlig liten ekorre. Den väger som mest ungefär 4 hektar när den är som störst i 30-årsåldern. Men nu finns det ekorre som väger till och med 160 geigert på haggemätaren. Ja, det är lite så här nöjesmassaken-känsla. Fast lite sämre. Det är massaker Sven Melander och Åke Kato. De här ekorrarna, de ofredar småflickor på väg till ridskolan. Vi tänder på flickor i ridstövlar, säger ekorrarnas talesman Buskmargit och mig. Det var allt från Kotte Wallin från Gräsmark. Kotte Wallin, det var faktiskt roligt. Kotte Wallin. Jag får ta, jag tror att jag har den LP:n förresten. Jag har aldrig lyssnat på den. Vad är det här då? Är det lite sen i sånt? Jon Skolmen, ja, såklart. Självklart. Så himla rolig. Jag spolar förbi det här. Man ser ju, nu har vi sett nästan halva programmet och det är jättebra. Tycker jag hittills. Och så skulle Karamba vara efteråt. Ja, man ska... Är vi fortfarande inne på... Det är humorprogram. Kan det till? Säkert. Presenterar henne alltid som min kära hedangångna. När han gift om sig. Polis är alltid roligt. Vadå? Aha, man var tvungen att spela ett labyrintspel för att kolla nykterheten. Det hade inte jag klarat hur nykter jag är. Är det lite sen i sön? Private Dancer, va? Tina Törnlåten. Allting, hela programmet kommer läggas upp. Men jag kommer klippa ut musikframträdarna för att många typ vill kunna snabbt kunna kolla på en låt med Lisa Nilsson för att man kanske är stor fan. Och då kommer man inte hitta Lisa Nilssons framträdande i där det är inbakat hela programmet. Så tänker jag. Vad är det här då? Det är Karamba, va? Och så... Carola! The girl who had everything. Vad kul. För broscher. Hej Beckis, välkommen. Oj, vad cool. Mark Knopfler i Dire Straits. Hade hon träffat Runa här? Är det någon som har koll på det? Ja, eller hur? Alltså, vad är Carola utan bananer? Det är lite som trasarna bananer utan jordgubbstårta. Vad gör de här? Varför har de sådana finska namn? Gud, det här kommer också lägga upp i sin helhet av programmet. Så roliga reportage.
brunare bindgalen. Ja, det är ju något, alltså det är något som inte är helt korrekt med honom. Men jag tyckte han var sympatisk så, när han var ihop med Carola i första åren. God kväll, MM. Välkommen. Kollar igenom lite goa grejer här. Just nu är vi på ett band med Caramba. Och jag kommer till artist. Eller Carola igen. Nej. Är det Dave Stewart? Nej. Jo. Dave Stewart från Eurythmics. Dave Stewart and the Spiritual Cowboys. Heter han. Kompband. Coolt. Han hade en låt som heter Jack Talking, som är en av mina absolut favoritlåtar, alla kategorier med alla artister. Det handlar om när Jack Nicholson ringer till Dave Stewart och säger att han ska komma till London och party liksom, och då återger han det här liksom samtalet i en låt. Hoppas att de kör Jack Talking. Alltså det här är ju rent guld. Vilka goa grejer alltså. Kommunistporr. Och i mitten av 20-talet. Hej Miss Ida Jasmin. Tycker att det är en sjuk visningsbild. Förlåt. Alltså... jag tänkte så här att vi håller ju ändå på att spåra ur fullständigt liksom, i alla fall från igår. Så kan vi ändå spä på det sjuka liksom. Tillfoga. Det är han, den där poeten som gillar fotboll. Vad heter han? Batman-inspelningen. Gulliga, nu hänger jag med riktigt. Ernst Brunner, tack! Nostalikanalen. Årets hetaste debattinlägg. Och allra hotaste show. Ja, var det Batman-inspelningen? Ja, förlåt gullegranen, nu hänger jag med. Men vänta nu. När man talar om trollen så står de banne mig i farstun. Jag har gasen i botten och med ögonbindel. Jag skulle vilja ha hela den här bröllopet, eller hela bröllopfilmat med Carola och Runa. Jaha, jag visste inte det. Vad unga var det, Runa. Snack om att vara tvålfager. Alltså, de är ett perfekt par. Fingrarna, säg hej, hallå. Ska jag säga hej, hallå, eller? Det här är galet. Undrar man med sig gevär in i kyrkan. Bara massa norska flaggor. Ja, det var svenska på andra sidan. Det visste man ju inte. Att man 8:15 måndag kväll skulle kolla på stora delar av Runar och Carolas bröllop. Skulle vara kul om du gick igenom musikband och videos. Hur menar du, Miss Ida Jasmin? Du menar... eller, jag fattar inte. Förlåt. Ner till höger, det är något debattprogram från typ TV4. Och ser ni vem det är? Någon som heter Marina Skäringer. Men hon kallar ju sig inte för Marina Skäringer nu för tiden. Vilket år? 1990 gifte hon sig. Och nere till vänster, det är ju Smala Sussi och Banarne. Som har lite banankontakt.
Men kom med Carola. Fick inte Runa fängelsen? Eller bara jag som fick vara med det? Var det en tidelag han fick det fängelsen? Nej, det var det. Ja, han har suttit inne. Var det skattebrott eller... Ja, det är nog dansgruppen. Han har en show där, okej. Okay. Vad pratar han då om, Chris? Jag tror... Nu ska vi se om vi kan... Om det finns på Google. Vad satt Runar inne för? Grovt bokföringsbrott och skattebrott. Och detta är... Det är väl ett tag sedan, va? Vänta nu. Var det, har de spelat över? Det var 2021, så det är 3 år sedan. Ja, 2,5 år sedan ungefär. Nej, men skit också. Det var inte hela programmet. Men det var ändå goda grejer där på Caramba. Och på det heter Extra. Det vi kollar på först där. Ja, Beckis. Jag har hittat lite mer Disney faktiskt. Jag kan fixa det. Ska vi ta nästa då? Ska vi ta det här kanske? Här står det. Kjell Lönnå, 60 minuter. Öyvind Blunk. Vad nu det är från. Och Folkmusiktältet. Det tycker jag låter skitintressant. Jag är ju stort fan av folkmusik. Så här gamla goa visor från 1800-talet och 1700-talet. Men folk... Gud, det här är ju superintressant. Kjell Lönnå, det är väl Allsång med Kjell Lönnå från Sundsvall. Hej, turkosa mannen. Det är men ganska bra faktiskt. Hyfsat, haft en hyfsad dag idag. Jag har varit ledig. Jag är ledig på måndagar, så att jag har gått igenom mycket videoband och digitaliserat och laddat upp massor. Och... Ja, Erik, du har helt rätt. Jag vågar ut knappt visa en enda sekund av Disney här på min sändning, och då kommer väl de knacka på dörren i princip. Spola tillbaka med Kjell Lönnå här då. Men behöver inte hitta annat i början. Jag tittar efter saker och visar er. Jag är ju som ett barn. Jag vill ju visa liksom mina leksaker. Har jag visat min staty? Min rosa mannen staty? Det har väl kanske gjort någon gång. Den här är jag bara stolt över. Den fick jag av min minsta pojks förskolefröken heter den ungefär. Och den, det står så här, rosa mannen under. Hon fick den i sin tur 1983 när hon fyllde år av sina väninnor. Jag trodde först att hon hade typ så här gjort den till mig, alltså av lera någonting och sen måla på den. Men den finns, för jag har sett en på, det kom upp en på Tradera, en sån här. Men jag köpte den inte, det ångrar jag nu. Det hade ju varit sjukt coolt att ha ett helt vitrinskåp fullt med sån här. Alltså... Ja, men typ 40-50 stycken. Ja, men nej, mycket mer. 150 kanske. Det skulle jag väl ha. Helt normalt. Nu sätter vi på här. Nu är det Kjell Lönnå i Sundsvall. I Tornhallen heter det, va? Stäng av den där förbannade apparaten. Vad pratar du om? Eh,
Ville Engdahl. Vi går igenom videoband. Ah, det är sånt här band som min video här har svårt att tracka. Och jag har inte fjärrkontrollen så jag kan inte tracka, det är det dummaste. Jag spelar fram lite kanske. Det kan vara så att min super VHS-bandspelare kommer kunna klara det här bandet mycket bättre. Hej Hamberg, vad roligt. Roligt att du är här. Vilka är det här då? Det är inte en real group va, eller? Så svårt att se när det är så himla dålig bild. Jag har aldrig varit i Tonhallen, men jag har varit väldigt nära på att flytta till Sundsvall. Jag har till och med fått jobb i Sundsvall och jag hade en flickvän i Sundsvall, så det var liksom allt för kirat och klart. Det var bara lägenhet och att jag skulle flytta från Trollhättan då. Men det hände andra saker. 8 glas! Nej, det här trackingen alltså. Nej, det här är inte real group. Jag spolar fram lite. Har du en fungerande BOS över? Ja, Beckis. Jag tror nog banne med att jag ska kunna gräva fram en... Är det du som vill ha den, eller? Du bodde i... Någonstans i närheten här, va? Det kan jag fixa. Jag kan nog fixa en. Jag har bott i Härnösand 4-0 om Sundsvall och jag har sett Tonhallen. Vad roligt, Nostalgikanalen. Jag vet att det finns en kvinna här, eller det finns en person här inne som också är från Härnösand. Jag var till Härnösand en gång. Vad var det för gubbar liksom? Var det såhär Trio med Bumba eller någonting? Du har en bakant bekant som skådespelare. Ja, smala så. Nej, vad roligt. Får en fråga vilken... Vem? Eller liksom, nej, jag menar vilken roll spelade din bekanta? Just det, Sjuntorp, ja. Jag är uppvuxen i Sjuntorp. Gått i skola där och busat. Shit, pomfrit. Du har en litografi av Lönnå. Är den signerad också av han själv, eller? Men vad är det här för konstigt program? Det är super... Jag kan tänka mig att det här bandet har legat nära en högtalare eller någonting. För att... Det funkar inte riktigt som det ska. Östling. Som fall i fåfölja i fall. Vad är det här? Ja, men jag vet inte vad det är för karaktär. Östling i Småla Sussi. Är det här Cats eller? Musikalen, inte tidningen då, utan det här. Nej, det ska vi inte gå in för det spåret igen. Micke 13, okej. Okay.
Ah, Utbildningsradion, hallå. De är ju coola. Vad heter det här programmet? Sten, kan du läsa vad det här programmet heter? Det är dags. Se skolan imorgon. Johan Östling, okej. Okay. Det är så, jag har jättesvårt att förstå när det bara står ett ord. Och jag har svårt att återkoppla till vad vi har pratat om tidigare. Jag tappar helt. Jag ber om ursäkt att jag kan inte följa alla trådar samtidigt, utan ni får jättegärna vara lite övertydliga mot mig. Typ så här, han heter Östling som är med i Smala Sussi, eller så där. Här är folkmusik från 1990. Är det Jan Hammarlund eller? Nej. Men hallå, eller? Det var ju Lena Willemark. Och det här är guld. Jag tror det var Johan Johansson eller inte. Gropa. Aha, var Lena Willmark med i Gropa? Attack i Hamberg. Alltså om du vill att jag ska förstå så får du jättegärna vara mer tydlig. Ja. Om jag känner till Nostalgi 3000, ja. Ja, kanalen Nostalgi 3000, ja. Det gör jag. Är det inte den där som har massa bra så gamla reklamfilmer så här, scannade från 35mm original så i kanonkvalitet? Det här är hedningarna, shit på fritt, vad heter det? Det här folk kommer gå bananas. Hedningarna är ju jättestora typ i Frankrike eller över hela världen. Och det finns ju inte mycket gamla grejer med hedningarna. Åh, det här är ju... Men du, är han med i... Nej! Han har stängt av när hedningarna spelat. Lägg ägg, han är säkert kär i Lena Willmark. Ja, vem är inte det? Nej, jag är inte kär, men jag beundrar henne varmt, liksom. Jesper Kjellqvist. Vad är han? Jag vill kolla vad t-shirt, vilken t-shirt han hade. Teater och cirkus. Vad bra bild du. Musik, föreställningar. Vad det blir, det vet jag inte. Vilka är det här då? Alltså jag kan inte släppa det med hedningarna att han inte spelade in hela låten. Vad är det här någonstans då? Är det Sundsvall? Nej, men jag tänker väl spara lite tills när jag lägger upp det så att ni får se lite mer av det. Men det jag tycker är, det var ju lovande. Men det kanske inte var hela låten med hedningen heller. Kanske bara spela in den här en minut eller 90 sekunder typ. Man vet aldrig. Så jag släppa hedningarna, min sida, Jasmin. Okej, okay. Jag ska försöka. Jag har ju svårt att släppa saker. Att jag kan tänka på det i liksom veckor. Över saker som jag inte kan få tag på. Men som jag var jättenära att ha. Ja, nej. Nej, men absolut. Jag ska skärpa mig.
måndag då. Jag måste visa en kul... Ibland när jag får videoband och sådär av folk så brukar det ligga hyrvideoband. Det här var ett roligt fynd som låg i en låda. Den här filmen tänkte jag hyra väldigt många gånger, men det blev aldrig av att jag hyrde den. Spöksnubben i skrubben. Jag älskar liksom titeln. Hur? Och så är det så bizarr. Kolla monstret liksom som bär på kvinnan där. Ja, just det. Precis. Med turkosa mannen. Man kan ju bryta av den där grejen. Ja. Jag köpte en DVD-box. Allting med Albert och Herbert i en DVD-box på 6 eller 7 eller 8 DVD-er. 25 spänn på loppis. Tycker jag var bra pris. Ja, Hamberg, absolut. Det är ju bara remmar som saknas. Och jag såg ju då en sats med remmar på eBay för typ $8 tror jag det var. Och jag, det kändes som en bra grej att köpa. Men jag har aldrig bytt remmar på en Betamax-maskin så att... men det är bara att kolla på någon tutorial. Fast det finns kanske inte. Man får göra försiktigt. Var det... Oj, vänta. Var det Jaguar-film? Okej. Jag kan ju inte så mycket om så här hyr-VHS-er. Jag har en del hyr-Betamax, sa jag. På bland annat Ninja Mission, om ni har sett den filmen. Så, bra. Det var en fin grej där. Nästa då. Ett fudgeband. Krog, sväng, 60 minuter. Och sen rättvisans män följt av skål. Det är ju liksom, det är ju grejer som inte går att lägga upp. Det är amerikanska tv-serier. Men krogsväng, tror jag var med. Jag vet inte vad det är. Så mycket jag inte vet vad det är, det är helt underbart. Hej Anders, tjena. Gullgranen, titta och råta mannen på musikministeriet. Nej, tyvärr, jag tror inte jag kollade på musikministeriet. Var det bra eller? Anders, jag hittade lite goda grejer. Jag har hittat lite Karamba. Hittat något nöjesprogram med Totte Wallin. Och nu får ni hjälpa mig, ungdomar. Gösta... Vad heter han? Någonting. Ett humorprogram blandat med artister. Då var det Lisa Nilsson och så var det Björn Skifs. Hej, Ole Petter 91. God kväll från Norge. God kväll, Norge. Hur är det med våra underbara, fina vårt broderfolk i Norge, i väst? Har ni det gött idag, eller? Mats Helges Ninja Mission på beta. Kan den vara värd en del? Då kanske jag inte ska slänga den då. Jag var hemma hos en... Alltså, det var helt sjukt. Det där måste vara 2 år sedan utanför Uddevalla på ett ställe. En man som skulle flytta. Och han... Det var liksom bara så här bikers som höll på att bära. Och det var men typ som att man skulle hyra in bandidos som flytthjälp. Och kom jag där med mina rosa kläder liksom. Och han hade liksom drivit med videoband och Betamaxband överallt. Och då hade han väldigt mycket hyrvideoband. Och det var ju liksom beta, 90% var Betamaxband. Och han ville ha, eller jag gav honom ett bud. Han fick typ 3 kronor styck. Fick 2 pappkassar och gav han typ 150 spänn. Så det var ändå bra. Lycka till. Ninja Mission för 2-3 kronor. Men det var shit på fritt. Alltså, de var inte trevliga människorna. Svante Turesson igen. Hej alla som skrattar åt hela det. Musse Pigg, Strix. Det är lite högt, va? Är det inte det? Sänka lite. Gösta Engström, tack. Ja, men det är liksom jazz. Det var hur stort som helst. Vem är det här då? Han heter Rickard någonting. Häger, är det det? Ja, det är Rickard Häger. Yes! Jag har lagt upp ett program från en framträdande från programmet 3/4 när han kör någon låt. Hans karriär lyftade riktigt. Hello from California. Peter Normal. So now we're having 2 people from California right now. One Sten
who lives in Los Angeles, and Peter from, I don't know where in California you live. Men nu vet vi vad det är på det här bandet. Now we know what's on this tape. And we can take the next tape. Fan, jag är så dålig på engelska. Förlåt. Jag skäms. Jag har inte sett Ninja Mission. Är det någon som har sett Mats Helges Ninja Mission? Det är väl typ första svenska ninja-filmen. You live in Northridge. Okay. Is it... I have to Google it. Northridge Software. Is that a software company? Do you live in a software company? No. Sorry. Betamax är inte... Jag kan säga så här. Det finns en myt som aldrig dör. Det är en myt som Sony lurade i allmänheten typ 1981-82 att Betamax har mycket bättre bild än VHS. Bara för att folk skulle köpa det. Och de som köpte det tyckte det. För att har man väl spenderat typ 10 000 kronor på en Betamax-spelare, Då vill man ju gärna tycka att den är så. Och då kan man leva med en lögn liksom. Men det som var... Ja, så här är det. Det är i tester som har gjorts på senare tid med så avancerad utrustning, så kan man säga att Betamax har pyttelite sämre bild än VHS. Alltså man kan säga att om VHS är 100% och är Betamax 95%. Men det går inte, man kan inte se det med blotta ögat. Speciellt inte om man har en tjock TV. Du måste ha jättefantastisk utrustning och kunna zooma in och grejer och se hur mycket färgerna blöder. Och sen är det svårt att jämföra med vilken VHS-spelare ska man jämföra med en Betamax-spelare. Det är skitsvårt alltså. Min sida, Jasmin. Jag vet att jag är värdelös på att förklara. Rub it in my face alltså. Filmkrönikan 60 minuter och så är det Läderlappen och Robin. Det är alltså Batman Original Series. Metaforen, okej. Okay. Vänta nu, vilken metafor? Betamax är typ lika bra som VHS. Det är så lite skillnad så det går inte att märka. En fördel med Betamax-band. Har jag något Betamax-band här? De brukar ju ligga och drälla här. Jag sitter inga nu. Men de är ju lite mindre. Och de är ju dyrare, mindre och kortare bandlängd. Så det är liksom bara dåligt. Var är mina Betamax? Jo, men vad dum jag är. Det finns alltid Betamax längs golvet. Här är min Betamax. Om vi jämför den med en VHS då. Så ser man ju att det är lite skillnad. Den är ju faktiskt mycket mindre. Vad är på det här då? Dallas, inspelat 2 januari 1987 och helt apropå inspelat 86. Intressant att någonting kan vara tidigare fast det är inspelat senare på bandet. Video 2000 är typ samma sak som VHS. Men det är Video 2000 är överlägsen tycker jag. Det är the shit. I och med att den har 4 timmar på en sida. Och sen kan du vända på bandet. Precis som ett kassettband, ni vet. Har jag en kassettband här? Alla verkar ta ut det här. Ni vet, ett kassettband
har ju, när man spelat in på en sida så kan man ju bara vända på bandet. Så, så liksom. Sen är man på sida B. Och där, då har man ju massor att spela in på andra sidan. Och så var det ju på Video 2000-banden. Men det som var dåligt med Video 2000, det var att de var mycket dyrare. Om vi säger en VHS-spelare kanske kostar 6000, så kostar en Betamax 7000 och så kanske en Video 2000 kostar 9000. Det var så mycket, mycket dyrare. Och banden var... jag vet faktiskt inte bandpriserna på Video 2000. Jaha, låt som X2000. Ja. Det hade varit kul om Video 2000... om man hade såna X2... I alla X2000-tåg så måste det finnas ett Video 2000-bandspelare. Lägger upp videos nu. Men jag schemalägger Chris. Så att det gjorde jag ju i morse. Förr så, när jag inte var så dum i huvudet, när jag mådde bra, då kunde jag ha en framförhållning på 5-6 månader i före. Så att om jag satt nu så här vid påsk, så kunde jag veta vad som skulle komma i september, oktober redan på på min YouTube-kanal. Ole, vilket skämt. Jag menar, eller hur? Det är ett fantastiskt skämt. Men jo, jag måste bara säga, när kan detta ha varit? 2011-12 någonting. Så när jag åkte senast så här charter till Kanarieöarna, då hade de Hi-8-kameraband, alltså videokameraband på filmerna de spelade. De hade någon så här bioaktuell film typ som de körde. Och då körde de det på videokassetter fast i videokameraformat. Och då hade ändå liksom DVD funnits i 12 år. Jag menar, hur tänker de? Varför slänger de inte in en liten smidig DVD-spelare istället för att köra med konstiga kassetter? Jag blir fan. Vad hände med liven från igår? Kom den upp kanalen lite senare? Vad menar du? Den ligger väl kvar eller? Nu blir jag orolig här. Kan det vara så att den är så... Aha, den är så blockerad. Jag ska kolla. Vad är det här? Det är de här aporna som inte tvekar på att döda folk. Nej, de dimhöjda bergens gorillor heter det, va? Nu ser jag att The Tripods är blockerat i Australien, Irland och Storbritannien. Nej, men absolut. Det ska funka att se. Om du inte bor i Australien, Irland eller Storbritannien, då skulle du kunna se gårdagens livesändning. Vad är det här framtiden? Nej, förlåt. Söndagslive, det var söndag igår. Ja, nu ser jag att den är blockerad. Jag ser att den är blockerad. Den är... Jag kan visa. Jag stoppar av, jag ska visa här. När jag går in på en video. Här är en video som jag laddade. Det är den här Söndagslive videoklippsjakt. Och ser ni där så står det blockerad. Då går jag in här och tittar på informationen om upphovsrätten. Och så ser jag att Ring My Bell med DJ Jesse Jeff and the Fresh Prince. Och den är blockerad i vissa områden. Då kan jag hova över den. I Ryssland är den bara blockerad i. Det är massa låtar här som inte påverkas. Inga problem. Här var en till. Depeche Mode, Strange Love, single version. Bara blockerad i Ryssland. Och Talking Head, Love for Sale. Oj, i alla dessa länder är det blockerat. Då ska vi se, är den blockerad i Norge? Japp, där är Norge. Är den blockerad i Sverige? Nej. Det var ju konstigt. Sverige är den inte blockerad i. Åland, är den Österrike, Östtimor, Tyskland, Sudan. Nästan alla länder. Och så kollar vi på, aha. Den är blockerad i alla territorier. Den får inte visas någonstans.
Så då kan man göra så här. Att du trycker på välj åtgärd. Klipp bort segment. Då kommer den klippa bort allt mellan 40 minuter och 41 sekunder och 41 och 50. Det är alltså 1 minut och 9 sekunder kommer den klippa bort från livesändningen. Så, och det kommer ta några timmar för en lång sändning. Och sen får jag gå in på den här som var längst ner. Aha, där, och klippa bort det. Och när det är bortklippt, då kommer det kunna gå att titta på gårdagens sändning igen. Så att man får ha lite bevakning sådär. Eller jag får göra det, men jag är ju dum i huvudet så jag missar ju sådana grejer. Hallå Lord Gorbat. Det är hyfsat i alla fall. Ja, precis. Harry 8 fanns på flygplan. Ja, men jag har sett det med... Hej Inga-Lill. Jag har sett det med egna ögon. Att de hade dem liksom så här där man lägger bagage. Där uppe låg det en sån här portabel Hyatt, vad heter det, spelare. Och så låg det en massa lösa kassetter med... de har gjort omslag, precis som typ ett litet kassettband, fast det var filmen. Jättekonstigt. Ja, Anders, du har faktiskt rätt. Det kan ju faktiskt vara så att det var... Att de var känsliga för skakningar. Men det var ju... De var väldigt känsliga för störningar. De blev ju slitna. Man såg att bilden hoppade ju liksom. Och såg ju inte alls bra ut liksom. Hallå, Rickard. Vad håller jag på med? Jo, jag håller på med... Vi tittar på någonting, va? Ja, men det här filmkören, det kan komma att lägga upp. Det är ju ingen idé att kika. Ni får kolla på det när det ligger uppe. Så Ole Petter, det kommer att någon gång kanske i natt så kommer du kunna kolla på gårdagens livesändning. Det är ju roligt, alltså det var någon dag som en sändning hade på 2 dagar 1500 visningar. Helt fantastiskt. Hade jag sänt på min andra kanal, Rosa Rummet, då hade jag kunnat tjäna lite pengar liksom, på de här livesändningarna. Men jag kan inte tjäna några pengar på min kanal. Bra grejer. Vad tänker jag? Ja, precis. Ranking Spice. Så var det säkert. De satt fast i ett gammalt system. Som blev, och det blev ännu dyrare liksom att byta ut till ett nyare system. Peter Ustinov, 60 minuter. Och Deja Vu. Avsnitt 1.45. Peter Ustinov, kan det vara det här när Peter Ustinov är med på Eddie Scholar? Jag har Lord Gorbat, jag har tyvärr ingen Patreon. Och jag kan berätta lite snabbt varför jag inte kan ha det. Det är för att jag är sjukskriven. Så att jag kan inte ta emot pengar. Liksom. Och för då kan jag bli av med hela min sjukpenning. Och jag kan liksom bli återbetalningsskyldig på allting som jag har fått in. Eller som jag har fått betalt genom, under tiden jag var sjukskriven. Men hade jag jobbat... eller jag har ju jobb, jag har ju en fast anställning som jag kommer kunna återgå till så fort jag mår bra. Då kan jag köra Patreon, och det kommer jag nog göra. Och under tiden får man komma hem till mig och få kaffe. Och så kan man gömma sedlar i min bokhylla. I are the greatest. Jag hoppas det är bra med dig. Det är hyfsat ändå, faktiskt. Hur är det med Inga-Lill Karlsson? Det kändes som att jag glömde att fråga hur det var med dig. En publik. Ladies and gentlemen, Mr. Peter Ustinov. Jaha, det är inte svensk där. Ja, han är komiker. Everyone, it's very nice of you to come. Tack, Lord Gorbat. Det är väl en gammal
videobandsgubbe. Man kan finna några slantar så jag kan åka hämta mer videoband. Det här kommer inte gå att lägga upp. Det är en typ brittisk tv kommer slå ner på det med en gång. Ja, 500 tidningar, ja. Jag hittade faktiskt, det kan det ha varit, 2003 tror jag var. Där hittade jag 3500 kronor i en bok. Och det var ganska gött för att jag har letat efter dem i över ett halvår. Jag lånade ut, hur var det nu? Jag fick 3500 kronor av en flickvän för att jag skulle köpa en flygresa till henne. Hon hade, ja, på något sätt kunde inte betala med sitt kort. Och så var jag full och så gömde jag de pengarna. Så hittade jag dem inte. Det tog ett halvår. Gig 60 minuter. Go-go-natt. Go-go-natt. Är det sådana här go-go-dancers? Aj, Ranking Spikes. Ja, det är ju skit alltså. Jag tycker ändå... Ja, men en gåva. Jag menar, ska de liksom... Om jag får en födelsedagspresent ska Försäkringskassan gå in och liksom snoka liksom. Vad fick du liksom? Ja, du fick en nypressad Depeche Mode-skiva här. Den är ändå värd 300-400 spänn. Den tar vi. Hittar du 2000 spänn i Kungsan? Jösses. Det var inte dåligt. Det här är nog den första gången jag sänder så här tidigt på kvällen. Jag brukar alltid börja vid 10-tiden. Men det börjar väl vid 8:30 typ. Nej, mer. Eller tidigare menar jag. Jag kan inte räkna. Ja, men typ 8:30. Tänk om du hade gjort så här då. Om du hittat en cykel, Ranking Spicy, i Kungsan. Hade du sålt den då för 2000 spänn och behållt pengarna? Hade du aldrig gjort? Andreas Lik Fredriksson, vad är det med grejen med att ta bort det du skriver? Den spårar ju vansinnigt långsamt. Det sa du det? Hej Fredrik Roos. Förlåt Fredrik, visst har du varit inne förut. Jag tyckte jag såg, jag kanske glömde säga hej till dig. Sato var ju väldigt bra. Men jag tror faktiskt att det kan ha legat på öppet arkiv där. Ligger inte nu uppe, ligger inte uppe nu i alla fall. Nope. Gud, unga de är alltså. Herregud. Jag förstår Rankin Spicy. Oj, nu fan vänder du på den här. Vad är det här för låter? Men mycket sator. Det kanske är typ en timme sator bara.
Det här får man lägga ut, eller vad tycker ni? Det är ändå så här kultband. Mhm. Jakob Toilett. Det här tar jag och skärmdumpar det här, det du skriver precis här. Det vill jag kolla in. japanskfolk.jpg blev filen. Nej! I Heart the Greatest. Jag har inte gjort det. Den är ju ändå... Ja, nej men jag vill göra det. Och så vill jag ju då använda givetvis min... Den här jackan. Gå ut på stan. Och så har jag en kompis, hon har erbjudit sig att hon ska vara kamerakvinna. Och så ska jag stå och låtsas jobba för det här företaget. Jag vet inte på mig den här. Jag vet inte om alla har kanske sett den. Den här jackan. En TV4-jacka. Ska man stå nere vid järnvägsstationen och fråga folk och sådär om... Ja, men kanske så här, vad är din favoritlåt på Absolute Music 2? Nej, men alltså få en grej. Alltså bara larva sig. Ja. Är det, vad heter de? Millas Mirakel. Anders Strömstedt, jag visste att den här referensen skulle komma upp. Ja, det underlättar ju givetvis att man har en PV som man kan sladda runt med. Men här i Trollhättan så kör vi bara Saab. Man har kanske en gammal Saab 900 som man sladdar runt med. Saab 9000 går också bra. Oh, vilken Maximus mix är bäst? Sten, är du kvar eller? Mm. Ja, Hamberg, alltså jag håller med dig. Alltid är de trasiga här videokamerorna. Men jag har en bra grej. Eller jag har flera stycken bra grejer, jag ska visa här. Det här är en sån här drömmaskin. En mini-DV-läsare, en sån liten. Den tar både full-size DV-band och även mini-DV-kameraband. Och den har då också massa ingångar. Man kan alltså koppla in en analog videobandspelare, typ en vanlig videobandspelare. Och så har den Firewire in i datorn. Och den här, jag köpte på Marketplace för en som sålde. Hade hur mycket konstig tv-produktionsutrustning som helst. Jag betalade 300 spänn för den här. Och jag har en till. Så 600 spänn för två stycken. Riktigt jäkla fynd. Och jag kan ju också digitalisera från vilken utrustning som helst med den här. Den funkar som en capturing-enhet. Men det kändes som 300 spänn var liksom bra pris på den. Och det finns ju också sån här för high 8-band och video 8-band. Jag säger high 8 och video 8. Men det kanske är för att jag är speciell. Kör vi ett nytt band eller? Kör vi eller? Vi kör. Jerry Lee Lewis, 60 minuter och Läderlappen och Robin. Vad kan det vara? 60 minuter. Det kanske är bröllopet mellan han och Myra. På hennes typ så veckan innan hon fyller 14 år. Jättekonstigt. Mm. Video 8. Jag har faktiskt en fungerande kamera. Någonstans på golvet här ligger den. Ja, jag har en video 8-kamera. Som funkar, men batteriet är trasigt.
Och man kan, jag har ingen sladd för att kunna köra det genom väggen. Utan jag måste ladda batteriet, starta den, så räcker det typ 3 minuter. 2 minuter kanske. Och så har jag några stycken till kameror, video, Hi8 kameror som funkar faktiskt. En Hi8 kamera med USB-utgång, så du kan, du slipper digitalisera det med, ja, capturing-grejer, utan du kan köra direkt över till ett med USB. Riktigt avancerat. Samsung tror jag är på den märket. Vad är det jag spolar? Vad spolar jag nu? Ah, kunde man hyra videota? Ah. Jag har en laserdisk med Jerry Lewis. Men det här finns garanterat. Den här konserten finns garanterat på DVD eller den har sänds i USA eller något. Så jag kan inte lägga ut den. Kör ner till den. Nej. Den är, jag är ledsen Jakob Trollett, jag har sett den. Ja, du kan få, har du tur så får du 100 kronor, men den är så extremt vanlig och så lite eftertraktad så att folk vill inte ha den liksom. Och när det är med, hade det varit de digitala effekterna, hade det inte varit digitala effekter, då hade det varit mycket högre värde på den. Den såldes som in i bomben. Nära Drottninggatan. Okej, okay. Jag antar att du Drottninggatan i Trollhättan då, eller? Eftersom du inte skriver vilken stad det är, så är du i Trollhättan. Men det finns ingen butik i Trollhättan som sålde, hyrde ut sådana grejer. Sting. Mohammed Ali. 80. Sting, vad kan det vara? Jag bara, ja. Men hur kan man hyra ut? Klart man kan hyra ut allt möjligt. Jag menar, jag tänker på slitaget. Jag skulle vilja hyra en digitaliseringsutrustning. Ja, det är fel direkt. Det här är nog liksom... Det här kanske är så här från Stockholm eller Göteborg. Så har TV4 fått sända några låtar med Sting. Det kan ju vara lite kul att lägga upp. Jag har... Stockholm, okej. Okay. Jag har 70 stycken Super 8-filmer som jag köpte på Netflix. Här är en till exempel. En Super 8-rulle från 1965. Jag ska se om jag kan se vad det är för någonting. Det ser ut som en typ som majbrasa. Ja, någon har filmat en majbrasa. Det var Sting, ja. Ja, men jag får lägga ut de här låtarna. Eller, det är förmodligen inte många låtar. Det var mer än... Effektivt på både feta och färgade fläckar. Här är reklam från 90-talet. Och så har vi hon, ja. Ja, det är Norge, va? Nej, men... Det är en norsk konsert, alltså. Men är det verkligen live? Det finns några butiker i Göteborg, vet jag, sådana här fotobutiker som kan digitalisera grejer. Jag får frågor hela tiden om man kan digitalisera grejer. Ibland så tar jag mig an det,
Men jag fick en fråga om jag kunde digitalisera 130 mini-DV-band från en person. Och jag bara, jag tar ett skithögt pris. Så slipper jag göra det. Men de skulle fundera. Just det. Jag har faktiskt köpt en sån väska. Jag är väldigt intresserad av så här priser och sånt. Har ni sett vad Hemköp har denna veckan som erbjudande? Jag får hämta en sån. Såna här läsk. Vilken där kommer de. Cuba-cola, Trocadero. Sen är det den här grape-läsken som typ man blandar grogg med. Och det kan vara någon mer. De kostar 3 kronor styck såna här 33 centiliter. Det tycker jag är skitbilligt. Det var inte riktigt så mycket som jag ville ha, men Ranking Spice, jag ville ha ganska mycket pengar för. Jag sa väl 150 per band, tror jag. Att jag skulle ha. Men jag vet, det är skitbilligt. Men de hittar någon som var billigare. 3 spänn för en läsk, jag tycker det är skitbilligt. Sånt här är bra. Jag ska gömma sån här i bilen, typ man kan lägga dem där reservdäcket och sånt, ifall man får cravings när man kör bil långt. Jag gillar Cuba-cola faktiskt. Då ska vi se. Nu är sista bandet i den här lådan. Vi har en låda till. Tror jag fick med mig en till. Den norska konserten. Bra fråga, turkosa mannen. Jag ska lisa kanske 90, någonstans mellan 92 och 94. Den flamingo, det är den där rosa, va? Är den rosa läsken? Jag har testat den. Nej, jag håller med dig. Den zero är inte, absolut inte lika god. Den med riktigt socker, den är helt okej. Mansluso. Nej, 2 stycken långfilmer. Skit, jag bemödat mig att riva sönder den här. Då har vi en SKC-låda här. Sist, nygammalt. Nej, vänta nu. Är jag i fel låda att röra, eller? Nej, det kan vara rätt. Ja, men Hemköp... Jag har supernära. Det tar 3 minuter typ för mig att promenera till Hemköp för mig. Och så har jag en jättebra ICA-butik. Ytterligare 3 minuter bort. Så att det, ja, det är gött att bo inne i centrum. Det kan vara från 93, ja. Det har nog rätt turkosa mannen. Men det där med nygammalt då, när kommer det då? Ja, det är rätt mäktigt faktiskt. Älskar det där faktum att den faktiskt kom ett år innan Coca-Cola kom till Sverige. Så det var ju liksom Sveriges mest sålda cola under ett år, mellan 54 och 55, eller det var något sånt där. Ja, men precis, Anders, det stämmer. Ett år innan. Är det Anna Bok? I nygammalt. Woho! Mary, den är god. Det finns en kiosk
i Lödöse som ligger mellan Trollhättan och Göteborg. Där har de en Mary-reklamskylt liksom på taket på kiosken. Och jag blir alltid så sugen på Mary. Var den inte typ så här fruktsoda-aktig? Ja! Det är hon från Krillehöla. Krillehöla. Vad är det här för goa gubbar? Fan, det är hans frisyr. Han är fan med indie-pop alltså. Alltså de här kläderna, det är ju coola killar. Det fanns en Les som heter Car. Ja, men den är inte så gammal. Hej Mia, välkommen. Vad roligt att du är inne. Ja, det var Anna Boke. Visst, det är skitkul att hitta Anna Boke från nygammalt 86. Den, en sån DJ-spelare skulle jag vilja ha. En trattgrammofon med pitchkontroll. Så har man två stycken sådana. Jag har en liten melodi som jag är så förtjust i. Oj, jag kan inte låta bli. Det här är ju Kai Gullmar som har skrivit den här. Ja, där får den lilla signaturmelodin tona ut. Nu mina vänner, nu ska ni få träffa ett välkvalificerat gäng för de här 78 varvarna. Jag ska spela Shoreline. Nu alla ni som tycker om gammal fin gladjazz. Här är ikväll Almstedt Lindkvartetten. Som man har längtat. Halmstedt. Välkommen Ankan Malmstedt. Tack ska du ha Bosse. Och välkommen Robert Edman och Ove Lind. Alltså Carr, är det 70-tal? Kjell Öhman, ja, allihopa är så välkomna hit. Ankan, nu det är en Ankan, fråga som jag har. Ja men är han inte det? Har ni sett det där? Det där avsnittet. Är det från Åkesson 92 eller 93 när han sitter och pratar så här, bekänner att han haft sex med prostituerade. Skitkonstigt. Nej men det Vira Blåtira finns ju. Där finns att köpa. Vasabryggerier tror jag bryggeriet heter. Och det finns bara Hemköp, Willys och Citygross. Men alla butiker tar inte in det. Så här i Trollhättan till exempel finns inte en enda butik som har det. Så man måste åka till Vänersborg som är 1,5 mil härifrån för att kunna köpa Vira Blåtira, Coco Bahia, Portello. Ja men alltså så här retroläsk. Loranga finns också. Men det finns, alltså kolla liksom på Hemköp, Citygross eller Willys, alltså Axfood-koncernen. Ja, också, men han är bra också, han är så proffsig. Vira Blåtira, ja vilken jävla läsk. Men kommer ni ihåg reklamen för de här läskarna som är Kalle Anka? Sådär, riktigt sådär coola serietidningsaktiga. Och det var, handlade om läsk och grejer. Och så var det något recept, kommer jag ihåg, att man kunde köpa glass. Såhär, vad heter det? Såhär big pack typ. Och så tog man kulor och sen hällde man på med läsk. Och det var så jäkla gott. Alltså det var ju så här, wow, det var som milkshake fast godare. Men Loranga är faktiskt, tycker jag, är godare än Fanta apelsin. Mycket coolare namn också. Nu spolar vi till någonting som heter Videograttis. Kommer du ihåg det programmet? Med Totte Wallin. Där folk skickar in så här: jag vill gratta min son som fyller massa år. Liksom. Mm. Ja. Totte Wallin, det var en kille som han var ju väldigt mycket på TV så här, förekommer frekvent. Jag är väldigt förtjust i hans låt Ryska posten. Har ni hört den?
Handtag, famtag, klapp eller kyss uppfanns utav en ryss. Det är, alltså det är nästan Nobelpris i litteratur kandidat där. Choklad, ja, choklad, det var väl Singo choklad va? Nej, inte fanta, Singo. Men jag förmodligen smakar inte den typ ungefär som att man skulle ta O'boy och vatten och sen kolsyra det. Att det var så här, den där riktiga chokladkänslan fanns inte. Jakten på röda rubinen. Ja, jag turkosa mannen, jag känner faktiskt igen det. Men jag har tyvärr inget program om det, ingen inspelning om det där. Jag måste fråga en sak. Nej, det ska jag inte fråga, det är bara pinsamt. Jag kan en annan gång ska fråga. Nej, vad kul Totte. Då ser man så här varenda, alltså varenda brist, alla mina defekter i mitt ansikte och hur jävla ful jag är liksom. Är det någon som vet vart man kan vända sig om man vill kunna, är det någon som har kontakt med ett företag som håller på med noveller sån här typ, man kan läsa in en novell och så kan, ja, om det vet vad jag menar. Alltså det finns ju, jag tror det finns, jag vet inte, men sex novells sajter, ja men typ istället för ljudböcker så kan man så här prenumerera på sex noveller som inläsa. Det var en som, eller jag har fått höra det typ av flera stycken personer att jag har en röst som kanske skulle passa för att läsa in såna röst, noveller liksom. Men hallå, det här är ju vidrogattis. Är det CP-listan autobiografin som ska skriva? Absolut. Den är på 28 000 punkter är den här autobiografin. Tycker du Jakob eller tycker du bara ironiskt? Det kanske jag har liksom jinxat någonting här, för folk kanske kommer in på den här mina livesändningar i syfte bara för att höra min röst. Kolla, det är Orsa Spelman. Kolla Kalle Moreus, vad han är ung. Veckans gästpartist. Nu ska vi gratulera dagens namnsdagsbarn. Anders. Önen Blauen Donau. Ja, alltså jag tror Anders Strömstedt, jag tror att jag har en grej så här. Man kan prenumerera, man får alltså sex noveller på VHS där jag sitter i mysiga kläder med en kopp te och läser sex noveller. Jaha, Ohed, är det alltså ironi det här? Okej. Okay. Jag som tyckte att det var lätt att lyssna. Åh, nej du! Kolla, den där jäveln var det som stängde ner min kanal. Oh my god. Jag måste ju inte, ja. Kalle köpte min pappas föräldrar hem i Orsa. Nej, vad roligt. Full som fan. Jag kommer ihåg ett jätte... Nej, men vänta här nu. Det här kommer jag göra ett intro av. Såg ni vad han gjorde? Vad är det här? Afton, det här aktuellt. Jaha, det gäller att hänga med i svängarna. Mamma, pappa, Ane, Emma och Arne. Eva, Felicia och Anastasia gratulerar Oskar Robertsson som just idag meddelas har fyllt 16 år. Jaha, det var ett skämt. Okej, det var ingen riktig... Ja, okej. Nu ska vi se.
den låten tycker jag är så jobbig, helt ärligt alltså. Men vad är det här? Det är någon apa, va? Ja, klart jag ska läsa noveller. Ja. Men kan man tjäna pengar på det? Eller ska jag mer kanske jobba som en solovårare? Eller lura gamla tanter på pengar? Link, okej. Okay. Tack, Hanberg. Den här Sony-bandspelaren, nej, Philips är det som är bakgrunden, den gula där. Den är så snygg. Robban Broberg var ju överallt på den här tiden. Vi kör ett till, eller? Vad tycker ni, ungdomar? Disney Time sist. Nej, det kan jag inte lägga upp. I can't. Filmkrönikan sist, men det går oftast. Driva all inclusive. Ja. Sí. ¿Qué quieres que te diga? Engáñame. Dime que siempre me haces. Det var spännande. Det där kan jag tänka mig är, vad heter han? Pedro Almodóvar, en gammal film. Kändes så liksom på det spanska snacket där. Jaha, ja, det är klart, alltså, det är klart man tänker på myrslokar. Ah, fuck, är Robban uppe redan? Aj. Children of families, the fools. Det var inte bra. Är det här filmkrönikan eller är det någonting innan filmkrönikan kanske? Undrar varför det blir så olika bild på när man spolar på videoband. Kan det vara med så här singen, att det är så dålig styrka på inspelningen, eller är det ett olika, har med trackingen att göra kanske mer? Jag tror det har med trackingen att göra. Jaha, The Shining. Jo, men jag förstår. Jag har en sån här grej som jag var väldigt rädd över. Det var filmen Terminator 1. Den där recenserades i filmkrönikan. Då såg jag den. De visade så jäkla mycket av filmen. Och så kör de slutet. Om ni har sett Terminator så vet ni kanske det att... men vad heter hon? Sarah Connor heter hon. Hon kryper under någon press, en sån här metallpress. Och kommer åt en knapp bakom sig och så pressar liksom Terminatorn till döds. Ja, det var Pedro Almodóvar. Entity. Aha. Jag älskar ju så här filmer om när folk leviterar och det är övernaturligt sånt. Ja, men massor. Anders, det är massa personer som håller på att jaga tecknat. Jag har fått säkert från 10 personer om jag har saker med tecknat som de kan få. Och det är faktiskt en som är för att kunna finansiera liksom mina resor, så plockar jag undan sällsynta band ibland tecknat och så får jag en liten slant för dem. Aj, jag är alldeles för billig. Jag vet inte, 20 spänn bandet eller 10 eller vad fan tar.
Men det brukar göra att jag kan få ta på, ja, får bensinpengar upp till Stockholm. Och jag menar. Nu ska vi säga. Ondskans flykt, 96 minuter. Spioner för miljoner och Tidernas bio. Vad kan det vara? Det måste... Oj. Det får man kika liksom. Men var det igår vi hittade något så här sällsynt... Siggy heter den, va? Någon tecknad film från 80-talet. Jag har aldrig talat om en kort film på typ 20-25 minuter. Bland alla damer har stött på. Bosun Breeder, hallå. Vad menar du med alla damer? Aha, okej. Robban, ja. Är det han som gjort den här låten? Som typ, handlaren heter typ så här att... om jag tog henne på fittan eller något. Eller att de sjunger så. Att han vill... att han har sådana tvångstankar om att han vill göra det liksom damen han möter. Ja, Bloodhound Gang. Nej. Det där är Tuva Nuvotny i Smala Sussi. Jo, men det är Smala Sussi. Jag är inne i en Smala Sushi. Smala Sushi. Vad kul att starta en värmländsk sushi-restaurang som heter Smala Sushi. Ja, men relativt döda på piraten. Ja, det kan, då kan du kolla på min användare Rosamannen. Jag hade 24 000 aktiva torrents när jag var som mest aktiv som jag laddat upp. Nu kanske det är några tusen bara och alla är döda, stendöda. Vad är det här för goa grejer? Mitt på nyårsnatten. Det är ju han... Jag höll på att säga Philip Sandén. Nej, det är inte. Det är han, en av bröderna Scott, va? Den här cirkelbröderna. En sexberoende. Fy vad hemskt. Musikbyrån och Cyber. Ja, hej Sprakus. Jag har... Cyber har jag väl lagt upp 2 avsnitt eller någonting. Men det är extremt... Ja, det är så jävla svårt att hitta. Det här kommer inte gå att lägga upp. Det kommer bli copyright strike direkt på de här grejerna. Men det är intressant. Musikbyrån har jag lagt upp massor ifrån. Typ reportage om... Ja, Broder Daniel och Beck. Oj. Ska vi se. Här har vi nygammalt sist igen. Har jag bort mig nu och lagt mig fel. Men det där med sexberoende var ju lite så här. Jag blir lite ledsen till mod så här. Hur vet man att man har ett sexberoende? Jag frågar åt en granne just nu här. Det här är ju knappast nygammalt i alla fall. Det kan man ju vara helt säker på. Chopin. Okej. Nej, men det här är, jag blir förbannad över att han har prioriterat att ha trailers på bandet istället för att ha hela program. Eller jag kunde ju skita i trailerna och ha 8, 9, 10 minuter mer nygammalt, för nu kommer det vara ingenting. Kolla här, vem är det? Det är ju asnice. Det var mest att hon hade rosa kläder som gick på.
Ja, oh, jag vet. Det, jag håller med dig. Det var ju sjukt coolt att kunna se en snutt från en film som kommer. Antingen kommer det komma eller så har den precis kommit. Det blir så dåligt ljud när det är precis i slutet av bandet. Det är så svajar och... Oh, vilken cool stereo hon kan vinna. Jag måste bara kolla. Var inte det Kjell Höglund som satt där? Nej. Vad heter hon då? Tack så mycket. Rosa. Nej, det var en... Det var Kjell Höglund. Det är lik Kjell Höglund. Han kille som... I grön slips där. Helena. Tack för honom. Den tycker jag mycket om. Han får höja mickan, Bosse. Hörru, det här vet du vad som kommer här? Ja. Lyckans gudinna ska det vara. Ja. Är det nu, jag samlar ihop de här banden här och så får du ta precis vad du vill någonstans. Ja, den där kan du lägga ifrån dig, ja. Nu ska vi se här vem som blir lycklig. Ja. Aha, okej. Okay. Bosen Breeder, det hade ju varit enklare kanske om han var singel. Då är det ingen fara om han ligger runt. Liksom. Vi måste ta bort han, kan han ha varit bipolär, eller? Gör det så noga här, förstår du igen. Så att han har bipolär sjukdom. Om du drar till den typ där, det finns inte bara en tejp där, förstår du. Vad står det? Maj-Lis Johansson Åsarp. Maj-Lis Johansson i Åsarp. Det är flickan. Det är... Tänk att vi har inga grabbar nästan i den här. Det är trevligt med tjejer, det ska inte säga något annat. Det vill jag bara påstå. Hörru, nu ska vi se här. Nu är jag så här. Han får rikta micken, blir förbannad. Maj-Lis Johansson ifrån Åsarp. Nu stoppar jag ner den där maskinen här. Vi får se om det lyckas idag igen. Jag är en gäst och en främling på jorden. Vandrar mot himlen mitt liv. Kolla! Såg ni vad de har gjort där? De har satt en klisteretikett där för att han ska veta vilka han ska trycka på. Nä. Ja, nu vågar han trycka. Mm. Det var ju coolt. Hon inte, vet om, det var ju alltså hon. Det kan hända, ja. Ja, Helena, jag får önska dig lycka till. I fortsättningen skulle du nu vilja göra mig. Ja, tack Rickard. Men håll med om att det var lite lik. Alltså det var lika nutida Kjell Höglund. Och han kan ju inte, för 40 år sedan så kan han ju inte se ut så. Men det fan, det där, jag tyckte det var coolt. Jag kommer göra ett intro, ett Rosamanna-intro av det, den där bandspelaren som zoomas in. Och att Bosse trycker, stoppar den. Och sen kommer videon som jag har lagt upp. Och så står det Rosamanna typ. Och kanske står det Rosa Mannen istället för Toshiba. Det tycker jag är coolt. Ja, men det var ju guld och gröna skogar här. Källa ett till, eller? I skydd av lagen 90 och spelhålan... Ja, 23 minuter och så. Spelhålan var väl ett musikprogram, va? God kväll, Kristoffer. God kväll, god kväll, god kväll. Kul att du är här. Jag fick en signerad skiva av Janne Schaffer för 6 veckor sedan, tror jag. När Janne Schaffer och Lasse Åberg var i Trollhättan och hade en show. Jag ångrar att jag inte bad om att Lasse Åberg också skulle signera den, för att det är en skiva de gjort tillsammans. Men jag var så starstruck.
Jag har varit starstruck typ 2 gånger i mitt liv. Kanske 3. Det var när jag träffade Lasse Åberg. Och det var också när jag blev inbjuden till en klubb i Stockholm i somras. Så skulle det vara 3 gäster. Och det var Janne Schaffer. Och det var Conny Nimmersjö i Bob Hund. Och så var det jag som var gäst. Liksom så hemliga gäster. Som skulle mingla och vara på scenen och grejer. Det var väl. Men jag vågar fan inte hälsa på Janne Schaffer alltså. Ja, det bara slog bakut liksom. Och sen var det också Mr. Zäta. En gammal så här, legendarisk dataspelscrackare från Commodore 64-gruppen Triad. Som uppfann kassettturbosystemet. För att man kan lagra spel på kassettband i där spelen blir jättekorta. Det går jättefort att ladda in dem. Helt, han är så smart. Och han var en legend som man inte visste att han fanns på riktigt ens. Fick jag träffa han för några år sedan. Herregud, jag höll på att skita ner mig. ZTV, okej. Det fanns ju ett tv-spelsprogram på ZTV som jag tror att jag har ett avsnitt på, eller har haft ett avsnitt. Just det, Sydney 2000. Jag har haft lite grann inspelat. Kika Ding Ding, vad är det? En röst i natten har hittat massvis avsnitt av, det var skitbra. Bosse var skönt grov i munnen när han underhöll tekniska studenter på fastlandet och Gotland 98. Ja, det kan jag tänka mig. Om man kan sitta och berätta att man har sex med horor i Åkesson 5 år tidigare. Så ja, det kan jag tänka mig. Nu ska vi se, vad håller jag på med? Det där liksom, jag bara fastnade i någonting. Här har vi ett inspelat video. Ser ni, har ni sett den här filmen? Vittnet i fönstret är överspelad med lördag sist. Någonting med lördag. Precis. Turbo 250 var det ju han uppe som han programmerade. Som blev spreds över hela världen. Ja, men från att ett spel kunde ta 15 minuter att ladda in så kunde man nu ladda in på kanske 2 minuter. Eller 1,5 minut. Det var ju så helt, totalt revolutionerande. Hur gammal är Mr. Zäta? Jag kan tänka mig att han kanske är... Han är 50 kanske. Jag tror att han är 74, 75 eller något. 49, 50 år. Han berättade hur de fraktade... De hade någon supplier som fick tag på nya spel i Göteborg. Och han bodde i Stockholm. Eller han bodde i Lund. Skitsamma, han bodde någonstans. Och då liksom gick en person in med en... väska och ställde på tåg som skulle till det stället fullt med nya originalspel som skulle crackas av Mr. Zäta. Och alltså bara gick han till det tåget eller anlände till perrongen och så hämtade den här väskan som var inne på tåget. Vad är det här för någonting? Ja men Ville Engdahl, det är för att jag gillar, jag är inne i en smala sussi-period just nu. Jag brukar ha så här bilder här nere som är lite så här, men nostalgia kan vara från en film, kan vara från ett... Nej, men kolla, du är ju med, Bosse! Det ska vi ha. Förra veckans tittarfråga så ritade jag så här, halva svaret var där. Har han det? Har han en egen tråd? Okej. Okay. Det var en gubbe som ville kliva av och coolt. Det skulle bli stopp. Soltan, tror han heter, är hans riktiga namn. Därför det har sätat. Det står säkert i tråden. Va? Vad är det här?
kommer ju han igen. Det är någon som heter Fidigi. Ja, som säger hej hej. Bra, bra namn. Vad är det här nygammalt eller är det något annat? Det känns inte som nygammalt. Var inte nygammalt så extremt mossigt? Det var gammeldans, det var polka, det var schottis, det var hambo och såna grejer. Det här är ju rock'n'roll liksom, eller... Gösta Engström, jag kommer aldrig lära mig. Jag kommer banne mig aldrig. Vem är hon då? Sök utav Bo och Niklas Grönstedt. Just det. Och de har med sig Eva Attling och Lasse Attling. Vem är Lasse Attling? Det blir alltså dotter och pappa. Och makar och svärfar. Ja. Vad har hänt med Bosses mikrofon? Sitter han på den eller? Sen kan vi väl bjuda kanske på lite övriga. Nej, så ska jag lägga upp den här boogie-woogie-grejen med Gösta Engström och den här tösa biten. Jag skiter i det, faktiskt. Alltså det var inget intressant på den här. För man kan inte lägga upp hur mycket skit som helst. Liksom. Alltså jag kan inte. Ja. Jag skiter i det här. Jag skiter i bandet. Ska vi se nästa då. The Arrival. Arrival är ju en ABBA-skiva. Och det är den bästa ABBA-skivan. Till er som inte... Vad är min ABBA-keps? Jag brukar ha min ABBA-keps ibland. Nu fick jag ABBA-cravings. AIDS-galan 93. Vad i all världen är det? Tycker du inte att jag ska lägga upp den? Eller tycker du jag ska lägga upp den, turkosa mannen? Okej, det är den här tribute till Queen. När Freddie precis har dött. Jättebra, men den, jag tror den finns utgiven på DVD och sådär. Så det går inte lägga upp den. Synd. Rassel, det är ju bra grej. Rassel är, det, när man hittar Rassel, det är guld. Och då tyvärr ligger det sist. Ja, är det är mer än 10 minuter så är det rekord. Arrival. Men det, kan det vara den här Arrival, den här sci-fi-filmen? Nej, men det här är... Jaha, Arrival, du har den på vinyl, ja. Jag har den på vinyl. Ja, LP, CD-kassett. Så jag har olika pressningar också på Arrival. Jag har en Kanada-press, jag har en svensk press och jag har en USA-press. Nej, USA-press har jag inte, det är Kanada, bara Kanada och svensk press. Sen har jag olika utgåvor på CD. Någon sån här dubbel, eller någon sån här dubbel CD-förpackning. Så är det CD och sen DVD. Och DVDn innehåller en dokumentär som heter Abba Dabba Doo. Med ABBA, som man kan verkligen rekommendera. Och den ligger på SVT Play också. Om man inte har sett den ABBA-dokumentären. Riktigt bra. För att visa igår... Ja, men ni som inte var här inne igår får visa några loppisfynd från igår. Traste Lindéns kvintett. Marie Fredriksson, Den sjunde vågen på CD. Och Jerry Williams självbetitlade album från 1993. De kostade 5 kronor styck. Och så köpte jag 3 CD till min son. Då köpte jag en hiphop press, tror han heter. Och en med Tåström, en soloskiva med Tåström. Och en Bob Marleys samlingsskiva Legend. Det är den bästa Bob Marley-samlingen. Och de kostar 5 kronor styck också.
Och så fick min son, ja, min son fick av dem som hade loppisen en sån helt nya coasters som man ställer drickglas på med Kiss Destroyer. Ja, eller hur, Peter? Sjunde vågen är grym. Är du inte så mycket för ABBA? Nej, okej. Jag kan ju... Ja, ABBA är skitbra. ABBA är nummer två av mina favoritgrupper. Nummer ett är Beatles. Nummer två är ABBA. Nummer tre är The Smiths. Nummer fyra är Depeche Mode. Sen har jag inga mer sådär som jag verkligen kan sätta. NetMD. Ooh, coolt. Alltså, Net min disk. Jag hittade en... Inget pissla på Pitbulls. Nej, de ligger inte på den listan. De ligger kanske på plats 600 typ. Förlåt. Birdie Num Num. Birdie Num Num. The Party. Eller åh, vilket party som heter på franska. Peter Sellers. Han var gift med... någon svensk va? Någon svensk skådespelerska. Jag såg den här på bio för 10 kronor. Och min kompis mamma sa såhär: va? What the fuck? Let us die and let us live forever. We don't have the power but we never say never. Sitting in a sandpit. Tunnan året där med. De kommer precis under Winnicke Veinkoppen och rörmusorkester. Och Onkel Konke. Nu får lite bandtar slut. Jag klarar inte av att titta. Jag måste spola. Kan väl åtminstone halva videon. Då är jag nöjd. Jag vågar fan inte kolla. Oh. Ja! Rent jävla guld. Alfa vill på rassel. Jag har ett recept på pyttipanna. Jag behöver bara nämna det för min man så bjuder han ut mig på restaurang. Det står här i tidningen att förmögna brasilianska kvinnor betalar 100 kronor för att få ligga med killar. Jag tror ta mig fan att jag ska resa dit. Följer jag med? Vad ska du göra där? Jag måste få se det bära åt för att klara det på 200 spänn i månaden. Oskar, kan du låna mig en 50-lapp tills du får den tillbaka? Nej, men titta, träffa dig här. Ja, var du också dum nog att fråga vad alla hushållspengar tar vägen? Gud, vilken snygg päls du har. Va? Jag har verkligen kämpat för att få en sån där. Hur gör man? Låt det bli en kämparöring. Det här fattar inte jag. Låt det bli kämpa, Dahlén. Fint, godnatt. Grattis återigen. Okej. Okay. Och Pernilla ska gratta också. Vad kul, Anders, med min idé, Stigren. Vad är det för? Det är Pernilla Wahlgren. Det är också en så här kul grej. Jo, Britt Ekland. Det var ju klipp. Ja, där var det 20 sekunder av Pernilla Wahlgren. Men... Dagen, här är ju dagens absolut, absolut bästa grej. Att hitta hela Forever Young liksom. Shit upon frit. Här, ser ni? Peter Sellers var gift med Britt Ekland. Bondbruden Britt Ekland. Mm.
fan kvar. Jag tror att jag får nästan kalla det här för en dag efter det här. Pratmakarna i 30 minuter. Pratmakarna var ju ett humorprogram med sådär lite av, nu är jag kommer säga avdankade gamla humorstjärnor, men det var kanske sådana där som kanske hade sin karriär för 30 år sedan, 20-30 år sedan. Wow, Ranking Spice var riktigt coolt alltså. Birdie Nam Nam. Alltså det var sånt, precis sånt här fixering vid Birdie Nam Nam. Men du, vänta nu. Jag har ju såhär Rosa Pantern, han var ju med i Rosa Pantern-filmen också. Jag gillar ju även nyinspelningarna, de här med, vad är det, Steve Martin heter han, va? Vad coolt liksom, Britt. Hennes bror har varit ihop med, just det, ja just det, Ranking Spicy, din ungdomskärlek har varit ihop med Peter Sellers bror. Nej, Britt Eklands bror. Så var det ju. Där var det liksom. Oj, var det Elvis Presley i publik? Oj, Claes Malmberg! Jag vill hoppas på en rejäl hjärnskakning nästa gång. Henrik Åberg var det kanske. Bast alltså. Om jag börjar jobba med data. Jag kan inget om data. Jag kan ju Amiga kan jag. Men om det är nyare än 30 år, då kan jag ingenting om det. Jo, klart jag kan, men jag vill ju jobba med kanske bevarande av kultur. Det skulle vara kul. Man sitter liksom och glor igenom gamla dammiga videoband på SVT:s arkiv. Det skulle vara skitkul. Faktiskt. Sitta och skratta hela dagarna liksom. Yes sir. Vi kan ta ett band. Jag har en liten trava. Sist musik.
Kontakt. Nej. Eller, de har ju varit hemma hos mig, två personer från SVT Malmö, gjorde ett reportage. Det var väl det som... det var den kontakten jag haft med SVT. Och så känner jag... Sen fick jag en privat guidad tur på SVT i somras, eller i höstas. I typ 3-4 timmar. Jo, absolut. Jo, men I are the greatest. Ja, men det tänkte jag ju liksom att det vore kul att liksom på något sätt kunna försörja sig på att jobba med datorer. Men jag var ju liksom mer intresserad av det där att att bevara saker, att spela in från video och sen sampla det till Amigan så att kunna ha musik på disketter. Vad i all världen är det? Det var inget bra. Vi tar ett band till. Det var inte så bra alltså. Ja, just det. Förlåt mig. SVT i Stockholm var det. Stockholm. Det var roligt. Men alltså, jag är inte så duktig på programmering och sånt där, men Benke Myhre, hon är trevlig.
Det har så gått. Ah! ABF-kurs i Commodore 64. Smöriga Lady in Red. Det var Chris de Burgh, va? Och jag höll mest på att sampla Eddie Medusa-låtar och såna grejer. Och busringningar som jag och mina kompisar gjorde och spred. Vad kul. Kul, Jakob. Nej, alltså busringar liksom, att man ringde och frågade. Till exempel fick ta på gamla, man kollade gamla tidningar och hittade gamla annonser där folk ville sälja någonting, och så frågade man efter den grejen kanske 5 år senare. Och då, den fanns ju aldrig kvar. Fånigt, men roligt. Sen gamla klassiska Ardy Stryver och Lasse Åberg vitsar. Ah, det är en intervju med. Fuck, det där vill jag ha haft. Det är Lena igen, är hon överallt? Nej, Henke Myhre, förlåt. Mm.
Så. Det var ju lite grann där med Wenche och Lill... Ja, får se. Det var en, ett halvprogram. Eller kanske inte ens ett halvprogram. Mm. Okej. Okay. Men, tack. Tack. Mm. För att ni var här. Vi ses en annan dag. Det var jättekul att ni var här. Mm. Nej, inte. Jag orkar verkligen inte. Jag är jättekissnödig. Jag är jättehungrig. Jag är på dåligt humör. Jag måste sluta nu. Alltså, jag är svintrött. Ni får ta hand om er. Jag stänger ner nu. Ta hand om er. Var rädda om er. Hej, hej.